Hej allihopa, välkomna till Flyna TV. Idag ska vi göra någonting jag drömt om sen jag var liten. Ända sen jag såg episod 4. 4 var det, ja. Då Luke Skywalker står med en hjälm, man kan inte se någonting, och ska försvara sig mot en robot som skjuter strålar på honom. Och det är exakt det jag ska göra nu. Så ja, jag ser inte mycket mer än så. Vi ska alltså leka med en lightsaber. Ja, vi ses i krypt allihopa. Det här kommer bli fantastiskt kul. Ses vi där. I'm a rookie apparently. All right. Oh, bonus round. Coming alive. Okay, so that's not the Yellow cover, Kowawa. I'm a master. Or no, and till. Training complete. What? Vilka? Nej, måste man ta alla här för att sikta mot den. Double OB. Ba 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 ba.
Fantastiskt coolt. Kom igen, jag menar zoom, zoom, zoom. Det var grymt. Badrumsdröm rakt igenom. Lite svårt var det ju såklart. Det var ju jag måste ta alla skott sådär. Det var lite lej, men skitsamma. Det var hur coolt som helst. Jag skulle drömma om att köra mot det. Vad var det skulle vara då? Fram tills dess så kan jag bara ge det 4 av 5. Men så jävla finns det här, alltså Star Wars, så det går inte ge dåligt score. Utöver det så, ja, det fixas med multiplayer. För sig, att man bara skyddar sig själv, så kan man komma ut till nästa nivå i alla fall. Det var coolt. Utöver det så, ja, det var ett grymt spel och det var häftigt som tusan och det var en sån känsla. Barnomströmmen är liksom check nu. Jag är hur glad som helst. Ja, och det här kostade 5 euro när jag köpte det. Så, ja. Värd pengarna, det är klart. Köpte jag mina status. Annars så, för nu har du så bra allihopa. Så ses vi nästa klipp. Glöm inte att tumma upp det. Glöm inte att lämna en kommentar. Så blir jag jätteglad. Hej, vi rimmar och alltihop. Ha det så bra allihopa. Bye bye. Ha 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 ha